Min mamma välsignade mig. En gång i tid var det en ung man som kallades Adam. Han gick andra året i gymnasiet i Somalia. I landet var det svårt för ungdomar att röra sig fritt. Eftersom det var krig mellan grupper och klanerna. Och krigsherre använde ungdomarna som soldater. Adam var på väg när rebellerna eller beväpnade män kidnappade honom. Efter några månader flydde han från rebellerna och kom till sin mamma. Hans far dödades av rebellerna och nu är mamman väldigt orolig för pojkens framtid. Hon beslöt att sälja sitt eget hus för att få pengar så att Adam kan fly till fredliga länder i Europa. Adams mamma sa till honom: Adam, jag vill inte att du ska dödas som din far. Ge dig av härifrån. Fast jag inte kan vara med dig. Ska Gud hjälpa dig. Och jag ber Gud att alla dörrar öppnas för dig. Efter några dagar tog han buss från Mogadishu. Och det tog honom några månader att komma till Sverige. När han kom till Sverige ansökte han uppehållstillståndet. Han åkte till Migrationsverket. När han kom fram till dörren öppnade den sig automatiskt. Adam tyckte att det var otroligt. För att det var hans första gång att se de automatiska dörrarna. Han trodde att det var mamma som välsignade honom. Efter en lång process fick han uppehållstillståndet. Då sa han: min mamma välsignade mig och det blev sant. Alla dörrar öppnar sig när jag rör mig närmare. Och jag kom till fredland. Men när han kom till ett område där somalier bor fick han höra av sina nya kompisar, att dörrarna var automatiskt. Det var inte mamma som gjorde så.